Vi har just startat första kvällen här på bibelskolan. Det är en kvällsbibelskola vi har i största delen här. Och folk kommer att jobba på dagarna och så kommer de till bibelskolan på kvällarna. Och det är ju fullt hus. Du ser 250 stolar bakom oss här. Och det är vad den här lokalen kan ta. Och det är över förväntan många som har kommit. Det hålls ju här i Porto Alegre. Men vi tror att bibelskolan också kommer att nå ut mycket längre än till själva bara staden och till, även till bara Brasilien. Utan utöver hela Sydamerika kommer resultat och frukt av den här bibelskolan som vi tror kommer att växa och fortsätta flera år framåt. Det är ju en församling här som har haft kontakt med pastor Ulf och med Uppsala flera år. Och de har ett stort evangelistiskt arbete. Flera församlingar, de når ut med radio, med tv. De säger själva att de har 20-25 000 i sitt nätverk. Men vad som de längtar efter är undervisning. De kan samla folk, de kan få folk frälsta. Just att bygga upp de troende, det är vad de har längtat efter. Och därför har de frågat pastor Ulf och Livets Ord att komma och starta en bibelskola här. Och nu ikväll har vi haft den historiska kvällen här att få starta upp den här bibelskolan. Och det är spännande vad som kommer att hända. Vi kanske inte vet vad den här skolan har för betydelse helt och hållet. Men vi vet att den är viktig, det har vi hört redan ikväll här. Så vi är jätteprivilegierade att få vara här. Och det känns som det är start på någonting stort. Det är stort för församlingen. Det här, de säger själva att det här är ett mirakel. Att de kan ha en bibelskola. Det skulle inte kunna ha skett för 5 år sedan. De är väldigt duktiga evangelistiskt, har mycket folk. Men just att bygga församlingen är först nu som de verkligen ser behovet av. Och vi förstår att det här är bara början. Det är början antagligen på ett arbete som går utöver det här landet. Men vi börjar här. Brasilien är stort. Bara Brasilien är som en kontinent. Så ja, det är stort. Det är fantastiskt och det är en underbar hunger och öppenhet. Sen är ju folket väldigt härliga. Öppna och värme. Man möts av väldigt värme, inte minst i församlingen här. Så det är en underbar årstid just nu också. Svensk sommar. Nu går vi mot vintern däremot här medan ni går mot ljusare tider. Men det är ändå inte som svensk vinter, tack och lov. Så vi är väldigt privilegierade att få bo här och få arbeta på det här sättet. Komma människor nära i olika världsdelar som vi har fått göra. Och det är en stor nåd från Gud som vi är glada över. Tacka Gud för det. Det är fantastiskt.